Snart är det dags för antikmässan och här är två av favoriterna du kan köpa hos mig på Hoffmans antikhandel. Kandelabrarna är tillverkade i Ryssland på sent 1700-tal. De är gjorda i glas som kommer från den kejserliga glasfabriken och sen är det brännfylld brons. Tror den utförd av en man som heter Johan Sech som kom från Tyskland och började arbeta i Sankt Petersburg. Det här är mina favoriter för att de är så ovanliga och man ser dem bara på museum och på ryska palats. Så att jag har aldrig sett ett par ute i handeln tidigare i den här kalibern. Det här är också en av mina favoriter som du kunde kunna köpa på antikmässan. Det är ett konsolbord tillverkat av Jean-Baptiste Marillier och det är gjort på sent 1700-tal. Det är helt fantastisk kvalitet på det här bordet. Skärningar, förgyllning, allting är helt underbart med det. Jean-Baptiste Marillier och hans far och äldre bror var ju väldigt tongivande under den gustavianska tiden. Köp biljett till antikmässan så har du möjlighet att köpa de här.